So, välkommen till kapitel 2, prognoser. Vi ska snacka om hur vi kan lägga prognos. Det är speciellt och det blir mycket mat. Så först, vi ska kika på några grundläggande principer. Det menar att vi ska se varför vi lägger prognoser, vad vi gör det, vad vi va mener en qualitative technique, une quantitative technique. So, là, vi ska kika på en tekniker för att lägga des forskliga tekniker för att lägga en prognoser. Det kan vara självföljande qualitative metoder. Vi ska jobba mycket med qualitative metoder. Mais il existe aussi un deal of quantitative méthode. Puisqu'elle beskrive d'un begrenzer of schlick méthode. Et à propos, puisqu'elle snack en petite série. Une petite série, c'est un mathématique object. De manière puisqu'elle snack en data, c'est un petit de la tête. C'est un spécial d'AG1, c'est un spécial d'AG2, c'est un spécial d'AG3. Ou des vies idéales, il y a un lien entre d'AG1, 2, 3, 4, et ainsi de suite. Donc, vous allez first travailler avec Monster. C'est vous qui allez finir d'AG1. Et puis, vous allez voir très forcément méthode de glatting, vous ferez intéressant, vous ferez beaucoup évident. Ou pour Schluten, vous cachez une sixte méthode, quantitative méthode, ce méthode régression, linéaire régression, factice. Ou débile dit tout, débile d'après tout forcément qualitative technique, une first méthode glatting, forcément glatting mais glatting. Ou est-ce pour régression? Il y a tout, forcément les mots au tacle la petite série. Ok. So, first, grillons les principes. So, une seule question, une seule question first, pour prononcer. First thing, vivre planer et framti, vi trenger ou jobber en état spécial. So, det den første og enkleste ting. Vi må en forventet etterspørsel. Ok? Så det den første ting. Det en annen ting at vi sier ok, men vi kunne bare vente for kundens ordre. Ja, det kan vi vise. Men det kan også bli uakseptet. Acceptable liability, first thing. Then, another thing that du producere pour make to stock procédure milieu des fungeries que sobra. Du can also think pour un stratégique moteur aussi. So, moyen à acheter une machine. Yeah, then, good special. So, this viering in. Piling om vad blir det spårskäll i loppet av de nästa åren, det kan bli problematisk och bestämde det. Så det är en ting. Men vi ska måste fokusera på ett spårskäll som en stötte för att planlägga framtid. Så ja, som sagt, största problem är det tid. Så det är också en ting att vi måste starta produktion, vi måste beställa. Spécial pour InShop, parce que InShop a sin engen ledotid. So, vi mo start production, vi kan ikke start novifik bestilling, parce que vi mo first kanskje bestil også, so det litt problematisk. So, vi mo jobbe før å få ordre. Og da, vi får en prognos. So, en ting. Det är vi lägger prognoser efter spårskäll, icke salg. För det är en forskel mellan bägge två.
Nu lyssnar comme en salga, du kan tänka en kunde köpt en ting och sen den i retur. Du kan det är en skillnad mellan vad du fakturerat och vad du har sälj och vad du har producerat. Så vi fokus en état spécial. Et que vi ska lika tänka på retur, vi ska lika tänka på problem med kvalitet, vi ska lika tänka på slikotin. Där vi producerar bara enkla producerar. Så, état spécial. Det är viktigaste point. Det är också ett problem på en data till 6 punkter, för det menar att vi må ha ett speciellt data. Det är väldigt enkelt att ha salg data, men det är inte så enkelt med ett speciellt. Så det är också en ting. Salg är väldigt enkelt att få. Så en vanlig definition. Pronostisering är en teknik för att utnyttja tidigare erfaring för att förutse vad som sker i framtiden. Väldigt enkelt. Du vas acheter och du prövar och pronostiserar vad ska ske i framtiden. Väldigt enkelt. Du kan tänka att vis du acheter, det ska ske. Ja, väldigt enkelt. Så där börjar jag. Pröva att dra nytta från din erfarenhet. Väldigt enkelt ting. Och du idén och drar där för att pröva vite vad ska ske i framtiden. Så en grundläggande princip typisk för statistik. Det är en prognoser är alltid fel. Det var inte en prognos som blir riktig. Det blir gott. Pour 1000, pour une moto, c'est ça. Il y a 95% chance d'oublier moindre ou pas d'un yenopsnit, par exemple. So, visna comme statistique, visna qui casse, il y a tout spécial blir, non. C'est vite trouve à tout spécial can blir 40 cycles et 3 dégâts. So, c'est un stor forcé. Vi vet att det blir fel. Spörsmålet är vår fel. Det är bättre att producera en grupp av produkter än en enkel produkt. Det är lite vanskligt att förklara. Bara tänk på en man. Du vet vad du gör för. Men det är lite vanskligt att göra vad han gör för han kan bestämma själv och det är lite vanskligt. Men om du tar flera folk, då blir det enklare att veta vad det ska ske. För det är, en ting går dåligt på en produktör. Om vi har en ting som går dåligt på en produktör, det ska kanske gå bättre på en annan. Så vi är genomsnittligt starkare. Pour mathématiques, vis n'est que pour théorème central limite des meneurs à vis du ta mangue flairé sac d'escalgo veldinaire yenomsnit. So, des ar den idéat. Vis vi ta en groupe, vis cal a mindre vachonneur en vis vita bar et produit. Ok, so vis du ta istället ta o prognose för en boll, prognose för alla bollarna som du säljer. Samma ting, en prognoseur är mer nöjaktig för kortare tidsperiod. Hur får det? För att du ska begynnelse, du bygger din prognoseur för tidigare erfarenhet. Men mer du går framtid, mer du må du stöter på din förre prognoseur. Exempel, dag nul. Du känner va chet dag minus 1, minus 2, så vidare. Och du vill prognose dag 1. Så du tar erfaring för att
det förra dag, där noll dag, dag minus en med så. Så och där du lägger en prognos som heter prognoser dag en. Dag två du gör samma, men där du ska bruka den prognoser från dag en och prognoser från dag zero minus en minus, réel et un special fra dag 0, dag minus 1, minus 2, minus plus prognoseur dag n. For au lag prognoseur dag 2. On fait du fourchette. For dag 3, du scalbrook prognoseur dag 2, prognoseur dag n, plus réel et un special dag nul, minus 1, minus 2. Ok? So, vis vite un vel de longue petite période. Vi ska bara jobba med förra prognoser. Och därför säkerhet går ned. Så, det är samma punkt än första punkt. Vi ska alltid ta fel. Okej, så spörsmål är hur fel har vi? Vi kan förstå att vi säger att ja, vi tränger 20 cykler i morgon. Och vi säger vi tränger 20 cykler i morgon plus eller minus 10%. Det är mycket bättre än att säga att ja, vi ska tränga 20 cykler plus ou minus 50%. Så där är den viktigaste punkten. Bägge två säger att ja, på bägge två vi kan säga att vi tränger 40 cykler. Men på den först, vi ska tränga, vi ser en innehåll, vi har en estimat för fel, c'est plus eller minus 10%. Vi tränger 36 eller 44 cykler. Men vi fel är cirka 50%, att vi tränger 20 eller 60 cykler. Och Samma idée. Prognoser är ingen ersättning för faktiskt ett speciellt data. Du kan ha alltid fel. Och du ska ha alltid fel. Men på en ersättning motor, du ska få en översikt av vad ska ske. En idé av vad ska ske. Ok? Förstår du, det är viktigt. Det är faktiskt... Pröva att beskriva med flera punkter, men det är faktiskt tre viktiga punkter. Den första är prognoser eller statistik är fel. Ja, det är lite ting som är statistiker, säger att statistik är lite som en skola. Du kan se benen, men du kan inte se mer. Det är statistik, det är akkurat samma. Så du får information, men du vet et que va bli ce special. Ou d'art du mot a un estimate for file. First idée. Then andre idée at vis du ta un groupe of produits du scal a mindre variation. Ou d'art débile enclest for day ou prognose. Ok? Then tredje point d'art a d'art de a mieux bedere ou chou point prognose for un court période and for a long période. För att gå för en lång period, du brukar mer och mer av din förra prognoser på din aktuell prognoser. Och där estimat för fel ökar väldigt fort. Usäkerhet ökar väldigt fort. Okej? Tre grundläggande principer av statistik.